och välkomna till Fortnite! Fortnite! Oh. Battle Royale! Royale! Battle Royale! Vart gick de, bror? Vart gick de? En är in i skogen och en är gick in i bunkergrejen där. Sköt du precis? Ja, det kan ha varit jag som... Ja, men förbannat! Ja, förlåt. Jag såg att hans ansikte var... Hans... Vart är han? Där, jag såg han. Ja, jag såg han. Taggad. Bra. Fan också, ta dig. Det var mitt objekt. Ja. Du hörde vad jag sa? Ja, jo, det. Jag fick rätt bra. Har du pump eller har du heavy pump eller? Ja. Ja, du är ju en liten vidkaka. Det är det du är. Har du minis? Är du beredd? Va? Nej, nej! Hoppa nej, nej! Men vad fan? Nej, jag har inga minis. Vill du ha den här då? Ja. Han är väl här inne någonstans? Ja, han är i den nere i skiten. Ja, vi sticker dit då. Jag har ingenting att bygga med. Där drog han. Var det han som riftade nu eller? Japp. 100%. 100%. Att han tog riften där inne. Ja, det gjorde han. Jag skulle kunna tänka mig att äta svamp om jag ser några. Nice. Typ leta lite ammo. För att han lär ju inte ha tagit allt. Varför hamnar vi så långt ifrån cirkeln jämt? Visst, vi långhoppade, men... Men, alltså... Oh, shit. Ja, en AR. Tack för den. In before att han har satt ut hur mycket fällor som helst där. Alltså, när jag går ner där så sätter jag ut fällor. Ja. För att... Because I'm smart like that. Här har han missat en kista, hör. Ja, men du, det här stället är skitstort. Ja, men... Oj. Det var jag har ingen aning om alla ställena som finns här inne. Det här är jag! Ja, det är en minus här, jag tar dem. Gör det. Här har han inte ens... Granata. Inga fällor? Nej. El Granato. Han var tagen. Han var här inne. Fan, jag är så rädd för fällor nu. Ja. Du är så rädd hela tiden. Ja, men ligger en stor blåa här och bara väntar. Fucking, du hittar som pump. Nej, heavy. Jag menar heavy. Ja, första jag hittade du. Ja, det första jag hittade var en Legendary Scar i och för sig, så jag ska inte säga någonting. Nej, du ska fan inte säga någonting. Säg! Du! Säg ingenting. Jag säger ingenting. Nej. Så har jag ingenting sagt. It's no rift here. Vi måste dra. ASAP. Jajamän. Yeah, boy. Du. Hur kommer den upp nu då? Det här i mitten. Ja. Ach. Oj. Nej. Åh, herregud. Så du får edita dig ut eller något? Ja, jag är upp. Jaha, du tog en annan väg. Ja. Nu kommer det var inte så jävla långt ändå. Det var inte så långt. Vadå långt? Till stormen. Eller till cirkeln. Ja, jag har dragit. Ja. Ja. Jag tänker inte vänta. Här svampar om du är sugen. Det var precis där han dog. Ja. Visste att jag hade sett svamp. Men varför? Hallå? Swamp arena. Hallå, team? Mm. Jag drar. Stormen är ju... Ja, men ja. Jag kommer. Har du hagelskott? Ja, har hagel 17 skott. Ja, jag har 10. Ja, han kan ju inte ha... Ja, men... Okej, du kan ta mina hagelskott så tar jag SMG istället. Nej, den hade jag inga ammo till. Okej, skit i det. Nej. Du vill vara kvar i skogen. Du måste tjata på mig. Ja, men det är... Fan, du vet. Jag vet. Ja. Du vet vad som händer om man är i stormen. Det är runt. Much pain, big hurt. Big hurt. Det tar ett tag innan stormen kommer hit. Kolla, det tar 2,5 minuter innan stormen kommer hit. Det ligger grön tack i stugan här. I stugan min, liten whippy tittar in. Ja, jag kommer hantan. Mm. Du brukar ju gilla såna. Oh. Blå attacks, de tar jag. Ja. Yeah. Jag like blå attacks. Här vad har du för hagel? Det ligger en blå pump här, men den ska du nog inte ha. Grön tag har jag. Jag tror det räcker faktiskt. Ja. Oh. Just det landade ju folk här. Ja, två personer. Fast de har väl också... inte vara kvar. Nej, inte så jäkla... Ja, men hur mycket finns det att lota här? Vad är det som ligger uppe på där? Jag vet inte. Det ser ut som att det är lila, men jag vet inte.
vattnet ser ut som att det är en stor blå. Ja, det är nog någonting trevligt. Det är en lila. En lila dubbelnugge. Nej, det är bounce pad va? Nej. Är det inte? Det är en dubbelnugge. Ja. Någon, jag läste i kommentarerna i stream. Någon som sa att de var borttagen. Åh oh, nej, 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 nej! Oh. Hej då! Högt det var. Ja. Vad högt du skrek. Nej, gjorde jag? Ja. Mitt öron. Mitt öron! Mitt huvud med det. Ja, tror du vi att de har tagit den här rackarna? Nej, det tror jag inte. Jo. Ja. Om det ens var någon. Ja. Ja, det var det faktiskt. Ja, vart gissar vi att de är nu? Det är folk som har byggt vid Dusty. Framför oss, massor. Förmodligen. Ja, jo, det. Jag skulle tro att vi är de sista in. In i ringen. In i ringen vi går. Där är det riktigt byggt på Dusty. En person. Och... ja, men det blir så när man hoppar wailing. Mm. Där är folk. Vi är... Ja, du ser. Nej. Nej, bakom portaforten. På kullen. Ah. Det är två personer som skjuter mot... Ja, däråt. Ja. Eller... Där kommer han ju. Två stycken. Ja, men ska vi verkligen inte ta dem här nu då? Nej, inte engage här. Jag har inget bygg. Har jag inte. Nu kommer de se oss. Jag är bakom en sten här. Ja, nu kommer de se oss. Här kommer de. Jag har inget bygg. Nej. Bror! Jag spränger ner han. Han är taggad på trädet. Två gånger. Aj, aj! Till höger. Mannen. Va? Ja, men var det där? Det är... Nej, nej, det är någon annan. Det var någon annan som sköt den där rackaren. Gud vad jag har ont nu. Ja, jag med. Ja, träffa honom. Jag har minus där, säger du då. Ja, jag har 30 HP. Ja. Nu är det någon annan som kommer på dem också. Ja. Då, ja, alltså, det får jag, ni suga. Ja, oj. Jag är jättelåg. Sitt på den karavellen. Ja. Ska vi engagea? Alltså, jag har 30 HP. Ja, men jag tänker att de jagar varandra. Du har väl 50 HP plus, eller? Har du inte det? Ja, jo. Sätt dig i en buske och... ja. Knockad. Ja. Men det är ju så många här. Vi kommer att bli DP'd. Dead. Var det? Den där heavyn är min bror. Jag har en heavy. Det var ju det första jag fick. Vi kom överens där om det. Just det. Gud vad vapen jag har. Jag tänkte heavy sniper nå, men. Jaha. Fuck. Oh. Så. Alltså jag har så mycket vapen nu. Varför har jag... Ja. Varför har jag alltså två hager då? Skit. Ja, jag ber om ursäkt. Ja. Fan, hade de ingen healing? De hade ingen sniper, eller? Ja, och en den här hunting. Ja, här. Varför tog du kom, den då? Kom. Nej, vänta. Jag vill rifta bort till Dusty. Nej, men ta inte den där! Jag ska ha... det var ju med... Oj. Fuck it! Nu lämnar jag den! Nej! Jo. Jag måste hitta healing. Åh, mannen, det är ju massa loot här som inte vi har tagit än. Ja, men jag är inte kvar. Jag är vid Dusty. Ah, jag vill hitta bandage. Är det du som håller på att skjuta nu? Fuck. Ja. Jag hittar bandage. Åh, oh, och så håller du på att skjuta där borta helt ensam. Nu kommer du bli knockad och sen finishad. Jag vet. Det där var ju... Det var inte meningen kan jag säga. Jag trodde inte att det skulle vara folk kvar här. Och den här var inte laddad. That moment trodde... när man går rakt över en skar och bara iggar den. Du missade ett skar. Jag kommer. Det är healing här. De är jättetaggade båda två. De är supertaggade båda två. De är under mig. På backen eller? Ja. Jag hör någon här. De är super, de är ont. Så. Thank you. No problem.
Ah, stormen! Ta campfire, ta campfire. Stopp. Mannen. Du såg inte den eller? Jag har den. Jag har den, jag har den. Okej. Det låg en first aid här alltså. Gjorde du? Ja. Ja, den såg jag inte. Nej. Har du rockets by the way? Det vet jag inte. Jag vill inte riktigt titta där just nu. Där borta ligger Ludwig Dusty med. Kom in här. Eller kom in, kom inte in där. Nej, jag har fullt upp. Ja. Du fick inte med dig first aiden va? Nej. Nej, jag förstod det. Det här, man hade ju tjänat på att gå tillbaka in där, men... Faktiskt. Du kan ju... den här som du la ut nu, ger 50. Ja, I know. Så, I know, right? Ja. Gud, mitt huvud nu. Men det kändes som att man stod så jäkla öppet där med. Yes. Vi har en bit att ta oss. Ja, vi springer förbi Dusty då. Jag har två stycken. Du är här, Porta Rift, kom. Ja, men ta med dig den, ta med dig den. Kan jag ta med dig? Har du plats? Nej, ja, men då tar jag den då. Har du rockets? Vi ska se. Det har jag. Let's go. Jag vill se vad det ligger för grejer här borta. Ja. You know. You know. Det är bara skit. Okej. Ja, det kunde ha varit bra grejer. Jag gjorde en dum sak precis. Jag slängde ut fel vapen. Det gjorde du, ja. Ja, jag tog Silent Scars istället för Legendary Scars. Det gör lite mindre skada. Den är bra på håll och så när folk inte vet vart man är, men den gör mindre skada. Ja, det gör den. Men är den också gul, eller? Nej. Nej, men skojar du? Den är ju som en grön AR. Blå kommer vi överens, va? Nej, blå är som en gul silenced. Den har lite mer accuracy dock. I don't know. Du, här borde vi bygga en stor, lång ramp upp. Och längst upp borde vi sätta en freeze trap. Så att ifall folk kommer hoppa ner på den, så fiu. Så blir vi nedskjutna. Ja. Det här var fan. Ja. Det är muligt. Här fram är en ballong. Träd faller 240. Japp, jag ser det. Fighter. Big fight. Oj. De är på varsin sida av ballongen. Kom, vi tar dem vänster. Ja, vi tar vänster. Jag har en launchpad. Kom. Jag har rift också. Ja, skit den. Men vi kan springa dit. De ser inte oss. Ja, men jag tänker att vi kan rift upp på... Okej. Ja, men vi kan springa bara. Jag sticker upp här då. På berget? Ja, why not? Oj! Oj, nu ser de oss själva. Liksom. Ja, det gjorde de. Jag går på baksidan av berget. Ja. Jag tror det är lite säkrare. Ja. Oh, här ligger en sniper. De till är mig. Här nere. Men du, det där är inte legit. Gud, det där är inte legit. Jag missade två stycken headshot precis. Taggat. Bra. Jag fattar inte. Ja, där är du. Ja, jo. Jag är typ längst. Är det du som snipar eller? Ja. Han vill ha looten där. Kan du skjuta taggad, sönder? Taggad. Vänster är taggad. Där nere. Spräng honom. Där jag skjuter. Spräng där. Han är taggad 110. Jag är taggad 116. Gjorde du det? Ja. Han rymmer långt bak. Fan, jag är högt upp alltså. Varför får jag inte bygga här? Vad störande. Och den där skulle jag ju inte ha satt där. Fuck. Vi kan jumpypära på dem om du vill. Jag kan. Nej, men gud vad jag ska ramla ner överallt. Fy fan vad jag tar skada. Jag vet inte hur mycket skada jag tagit nu. Av bara att ramla ner.
Men det är ju fler folk kvar, vet du. Jag vet, men jag vill ha den här looten. Vart? Ja, där. Ingen campfire? Nej, men det ligger lite minisar här. Jag undrar om... Oj, jävlar. Jag undrar om vi ska ta den här... Men fan, det ligger här. Bandage här. Vänta. Hold on. Wait a minute. Hold your horses. Fan, jag vill inte droppa något. Nej, jag tar med riften istället. Åh, här är en rift. Ja, där fick du en bättre skar också. Ja, jag tar den. Jag tar den andra riften med. Åh, jag ska ha den här hunting. Gör det. Ska vi rifta bort, eller? Det kan vi göra. Jag har ju ändå två nu, så att... Eller fan, vi är i cirkeln, bror. Det är... Vi... Ja, inte riktigt, men vi kan pusha. Har du raketer? Nej. Fan också. Det är så mycket byggt här. Och kolla här, här ligger det loot. Det ligger loot överallt här. Men de där som vi sköt på, där, de är så låga. Ja. För de rymde, ja, så att... Där har han skar. Jag tar den. Gör det. De... Never mind, jag tar den heavy. Det är två heavy snipers här, legendary. Är det? Ja. Ja. Fuck den här då. Ja, jag ser folk rätt 285 här. Jag hade visserligen lila bolt. Men den här är ju god. Vart såg du dem, sa du? Rätt 285 där på bygget där jag ser. Det bygget rakt fram? Ja. Där, jag såg den. Han hoppade bort någonstans. De, ja. Pushar höger. Oj, han hoppar ut i... Han har is, han är isad. Taggad. Knockad. Fan, han, var hans polare? Här. Ja, jag ser. Det är ju en bakom! Ja. What the fuck? Ja, det var han jag menade. Men det är en till där som var pushad från samma håll som den första. Fan, jag ser han inte. Jag tar den här istället. Han är här bakom någonstans. Jaha, du. Vart är han? Bro, vart är han? På mig! Död. Mannen! Folk här! Rifta på dem, bro! Jag ska göra det. Ja, de är där uppe. Båda är här uppe. Jag är jättelåg, jag är 40 HP. Nej, jag är här uppe! Ja. Och då hoppar jag ner. Ja. Du fick en! Jag fick en. Nice. Jag behöver heala med något. Nej, inga mini. Wow! What? Var den sista där? Jaha! Jag fattar inte att det var sista. Åh gud, jag var så rädd. Det är ingen fara, brus. Vi fixar. Hur många kills fick du? 5. Jag med. GG. Fan, åh. Jag lyckas aldrig hålla reda på när det bara är en kvar. Ja, du vet, jag visste att det var en kvar, så jag tänkte köra den här. Jag offrade mig själv, så jag hoppade ner på han byggde och drog en rocket på både mig och han. Ja, ah, du gjorde en sån. Ja, jag hoppades att han skulle dö där, för annars hade det varit... Annars hade du dött istället. Ja. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp, och så kan ni få klicka på knapparna på skärmen också. Så kommer vi att höras imorgon. Hej då! Hej då!